Sådär, hjärtligt välkomna till seriepodden allihopa. Och om vi ser lite trötta ut så beror det på att vi är det. Vi är ganska trötta. Jag ska börja med, ja, du har ju ditt vanliga knäck. Du har ju inte äventyr i seriebranschen som knäcker dig. Utan bara akademikerjobbet. Och äventyr i seriebranschen. Seriebutiksjobbet. Ja, men just nu är det nog mest egentligen festivals just det, ja. Ja. Då får du lägga ut texten om det om du vill. Hur? Nej, det är bra. Du har noterat det. Jag vill bara ha bara det så att alla vet. Alla förstår hur jag har det. Jag däremot har... Jag hade ju tänkt att jag skulle ha mindre deadline-kriser och slitigt göra i det här året. Men sen öppnar du tandläkarmottagning? Nej, den där hade jag för att ta ut... Den låg kvar på bordet sen jag plockade ut snobben original ur sina tavlor. Okej. Okay. Och här är tavelstiften som jag plockade ut med den. Aha. Se om jag kan få den att fokusera på det. Där, se där. De är lite speciella. Mm. Man kan göra illa sig under naglarna om man håller på att peta. Men det gjorde jag inte, faktiskt. Yes, jag är rätt nöjd själv. Mm. Det är väl höjdpunkten de senaste två veckorna. För fåglar för lilla. Ja. Ska vi ta det i tur och ordning? Nej, det gör vi inte. Vi börjar med jobbrelaterade. Jag var så nöjd med att nu var jag i fas. Jag var inte längre efter med alla deadlines som jag var med Portland förra året. Var liksom springa i kapp hela maratonloppet. Mm. Men i år hade jag koll. Så i år fick jag förra veckan ett Facebook PM från en redaktör som frågade den här, ja, jag kom inte fram på ditt mail, men den här franska seriealbumet som du ska leverera en översättning på idag, kommer det snart? På vilket jag nödgades svara att nej, det gör det inte, för allt som hörde till det låg på min förra laptop som jag välte ett glas vatten över. Så jag fick det dagen därpå på mig att leverera första halvan. Jag hade kunnat leverera hela då, därför att ett inte jättesvårt normalt stort franskt album kan jag översätta overnight. Jag blir väldigt trött av det, ja. men det går. Det är mycket men möjligt. Ja, men problemet var att jag hade en korsordstidning som också skulle levereras dagen därpå. Det var den jag hade tänkt ägna mig åt den eftermiddagen och kvällen. Jag förstår. Och ta det liksom, ja, det där, jag har gjort en hel del på den, så det är lagom. Jag har ingen... No troubles in the world. Yes, I did. I had all the troubles in the world. Så mitt schema blev lite förskjutet där. Ja. Och min sömn blev lite sabbad och jag med. Så sen dess har det varit lite catch up. Ja, ja. Och sen la jag ju upp snobben original avsnittet förra fredagen. Och där gick jag händelserna lite i förväg, för jag skrev att ja, nu är det kopierat och klart. Men det var inte riktigt då. Men nej. För att få avslut så... Ja. När jag la upp det så visade det sig senare då att det var inte alls kopierat och klart. För det var väldigt strikt kopieringsförbud på de där. Så kopieringsfirman, antingen chefen eller den lagkunnige, ringde upp mig och sa ja, de här som du vill att vi ska... Det kan inte vi... Varför inte det? Det är ju kopieringsförbud. Ja, men de är mina. Nej, ja, det är möjligt. Men copyrighten är inte din. Det står specifikt på baksidan här också. Ja. Människor som läser det finstilta. De är inte att leka med. Nej. Och det var ju bara... bli upprörd. det är ju ingenting att säga om. Det är han som kan det. Inte jag. Så det är bara att medge att... Det är inte bara när man är tonåring som man gör ogenomtänkta saker. Nej. Så här har jag nu... bredvid mig. Tre stycken tomma ramar som jag har varit original i och som det skulle vara kopior i nu, men det blev inga kopior. Nej.
Så, men originalen är inlåst i alla fall, halvvägs i mål. Ja. Och det var skönt, för det var ju en ny aktion på Heritage.com, ja, i förra veckan. Och det var alldeles efter att snobbendelen av den var klar som jag la upp avsnittet. För att visa sig att där såldes det snobben strippar, original, bara strippar då, inte söndagssidor. Mm. För mellan 12 000 och 45 000 dollar. Ja, det är ju bra pengar. Och med ett medel, inte ett en median, utan ett medel på strax under 30 000 dollar. Mm. Och om, även om vi utgår från att mina strippar är värda något mindre än medel, så är det fortfarande liksom, det där går inte att ha hemma. Jag är inte tillräckligt rik för att våga ha dem hemma. Det är det enda värdefulla jag har hemma. Så en lättnad att vara av med dem. Lite sorgligt, för jag, som sagt, jag köpte dem ju inte som investeringar. Nej. Men nu har de blivit det utan min förskyllan. Värdet steg ju också efter att du hade köpt dem. Så, att, ja. Ja. Mm. Så ja, någonting så katastrofalt. Mm. Eller egentligen inte, för när jag köpte dem så var det ju alla mina besparingar och lite till. Men... Så på ett relativt sätt så har det kanske sjunkit ändå. Precis. Men... oavsett vilket, jag kan inte göra någonting åt det nu. Det är investeringar. Och om någon vill köpa det av mig, då köper ju han en investering. Ja, det har jag visst. Och jag kan liksom inte riktigt se att jag vare sig har plikt eller vilja och glädje i att göra det billigare för honom eller henne att göra en investering. Nej. Så nu sitter jag liksom i den där rävsaxen att ja, men jag kan inte ha kvar dem, men jag kan inte sälja dem för billigt heller. Så... nu är de undanlåst och jag kan liksom skjuta beslutet därhen, för jag blir inte påmind om det. När jag väl har flyttat undan ramarna så blir jag inte påmind om det varje dag. Så det kan liksom, då kan man skjuta upp saker i evighet. Ja. Det är därför beslutsfattare av olika, ja, både partier och i organisationer kan liksom strunta i att ta tag i saker. För de är inte direkt påverkade av dem. Medan folket på golvet, så att säga. Liksom, why is this going on for freaking ever? Ja. Förstår de inte? Nej. De bryr sig inte, för de vet inte. Nej. De känner inte av konsekvenserna. Nej. Och det är ett sånt liv jag vill ha. Att inte känna av konsekvenserna. Det vore jätteskönt. Ja. Jag jobbar också på det. Inte bara konsekvenserna för ens egen handlande, utan andras. Överhuvudtaget. Ja. Total empatifrihet. Nej, men konsekvensfrihet. Empati kan man ha. Men... bara att man inte ska behöva det. Tvärtom, om man inte behöver ta konsekvenserna av någonting, då kan man vara hur empatisk som helst. Det spelar ingen roll. Då kan man lyxa till det ordentligt med empatin. Det, och vilket påminner mig om Black Panther. Har du sett den filmen än? Nej. Då kan vi inte prata om den än. Jag vill se den. Vi har haft som plan att se den, men jag har misslyckats. Och det får du ta konsekvenserna av. Ja, det får jag. Inte konsekvenserna med spoilers, utan vi skjuter upp det tills du har sett den. Ja. Istället så hoppar vi in på dagens ämne, som är detektiva serier. Mm. Och då tänkte jag börja med att fråga dig någonting. Vad är detektivserier för dig? Detektivserier, alltså... när jag var liten så var det ju Batman. Mm. Eller Ledlappen. För det var ju en detektivserie. Och ibland så gick det biserier i Ledlappen också som var handlade detektiver. Sherlock Holmes gick den ett tag. Charlie Chan tror jag har varit med antingen där eller i Gigant. Ja, det är inte omöjligt. Det kommer inte jag ihåg. Men Sherlock Holmes kommer jag ihåg. Eller så har jag sett den i Bild och Bubblan. Ja. Men... så för mig först är det nog Ledlappen, tror jag. Men för mig så detektiver är det snarare film än en serie för mig, först och främst. För mig är det nog tv-serier i första hand numera. För film är inte detektiver tillräckligt spännande. Man kan ha inslag, man kan ha detektiva inslag. Det skulle jag idag, i nuläget, säga att Batman, även Christopher Nolans. Nej, jag tänker på
O'Neill, Adams Jaha, och Frank Robbins Batman. De hade ju definitivt det. Ja, de hade starka inslag av detektivgåtor, ja. Men det var mycket action och dylikt också. Och noir-inslag får man väl säga. Ja, så inte en ren detektivserie, men med klara detektiva inslag. Ja. Så här, vi hade ju... Seriemagasinet var ju väldigt mycket en detektivserietidning i original. Vi hade Steve Roper och Mike Nomad. Med lite thriller, med lite thrillerinslag, men mycket lite procedure, privatdeckar stuk. Och så här spaningsmoment och de förföljer folk. Ja. Lite åt det hårdkokta detektiva hållet, men detektivt ändå. Och sen så Cary Drake. Ja, just det. Alfred Ariola som jag var jag tänka lite där. Som var riktig procedural. Det är en polis som löser detektivgåtor, brott, mord och dylikt. Alla tv-serier och som nästan bara funkar i tv-serier nu, för det är ingen som orkar läsa igenom en ren deckarserie längre. Folk läser deckare som romaner, men nästan inga serier. Ett undantag finns det ju. Sherlock Holmes. Nej, jag tänker på Brubaker. Ah, han skriver ju faktiskt hårdkokta deckare. Okej, jag har läst så lite Brubaker så jag är borta på det. Han gör det. Alltså hans serier, det är som sofistikerade versioner av de här gamla seriemagan. Rätt mycket. Coolt. Jag blev put off på Brubaker av hans Daredevil. Mm. Det var inte hans fel, utan det var tecknaren som hade en sån grynig stil som var väldigt onjutbar för mig. Jag tyckte den tappade väldigt mycket när han tog över. Mm. Det var en besvikelse med Brubaker för mig på Daredevil överhuvudtaget. Faktiskt. Mm. Så jag håller med dig lite grann. Ja. Inte av samma skäl, men nej, jag läste inte tillräckligt mycket för att kunna... Utan jag gjorde I can't read this! Jag gjorde ett allvarligt försök, men det ledde ingen vart. Okej. Det är sant. Men, och sen har vi då lite så här nostalgigrejer. Mm. Sherlock Holmes kommer i nya varianter då. Precis som på tv. Mm. Det har vi... Jag tror vi har pratat om det, om Sherlock som tappat stuket fullständigt och blivit Doctor Who. Mm. Och Elementary som faktiskt fortfarande verkar produceras. Jag tror den är inne på femte säsongen. De har gjort femte säsongen är klar. Ja. Mm. Och den är helt okej. Jag gillar Elementary. Jag föredrar ju den framför brittiska Sherlock. Ja. Det gjorde inte jag från början. Nej, första säsongen med Sherlock, det var verkligen... Ja. Wow! Det kändes himla fräscht, men sen det, för mig så blev det gammalt fort. Alltså. Ja, de hade inte så mycket annat än de här coola vändningarna. Nej. Det var lite tråkigt. Ja. Sen en annan serie faktiskt som tar upp många sådana här deckartroper, eller vad man säger, det är ju Sin City. Mm. Den hårdkokta varianten. Mickey Spittoon. Ja, precis. Den sortens deckare, ja, exakt. Men jag gillar pusseldeckare. Jag gillar Ellery Queen och den här varianten. Ja. Och vi ska komma till den i form av Rip Kirby. Men jag tänkte att du kunde få inleda med vad du har med dig. Alltså, en sak till här om film. Har du sett nya... Orient Expressen-filmen? Nej, jag har inte. Jag har inte heller sett den. Däremot såg jag om den gamla här nyligen. Filmversionen? Filmversionen med Albert Finney som Poirot. Den är jättebra. Gammal känns den ju, men den är väldigt bra. Det är ju solid cast. Det är ingen dålig rollbesättning i den filmen faktiskt. Ingrid Bergman är typ sämst. Då vet man. Ja, precis. Vilken rollista de har den där. Den är jättebra. Sen så hade vi ju faktiskt Agatha Christie här uppe i podden för några månader sedan. Ja, just det. Biografi om henne. Ja, precis. Men vi kan väl... Ska jag börja med lite Brubaker, tycker du? Jag ska slänga in i en grej till som jag hade tänkt men som jag glömde av. Fantomen har ju en del detektiva inslag och även thrillerserier som Modesty Blaise
och min egen mild och from absolut. Har liksom sådana grejer. Men det är aldrig huvudsaken, utan där används slutledningarna som ett led att komma vidare i actionfasen, så att säga. Att leda fram hjältarna till en uppgörelse eller slutuppgörelse. Alternativt som ett sätt att lösa upp slutuppgörelsen, att man, där, nu fattar jag, och då kan vi liksom göra slut på. Och det elementet finns ju också i superhjälteserier, till exempel gamla Justice League var klassiskt det här, visst. Att de slåss och de förlorar, och sen så måste man liksom komma på, vad är det som vi har nyckeln till men inte riktigt ser? Men flera av gamla superhjältarna, Elongated Man, han var väl gummimannen, han var väl detektiv. Han var verkligen detektiv. Precis, och så det fanns ju det. Även de här gamla Superman-historierna som är som barnserier. Som, det var ju problemlösning, precis. Detektivliknande processer. Ja. Mer än våld och action på det viset. Ja. Och Elongated Man skulle jag väl klassa som detektivserie med superhjälteinslag, medan de andra är liksom superhjältar med slutledningsinslag. Precis, exakt. Tror det stämmer. Ja. Okej. Over to you. Och Brubaker. Då kör vi lite Brubaker, tycker jag. Vi börjar med Brubaker. Brubaker har ju Ed Brubaker och Sean Phillips har gjort ett antal serier ihop, och det den första av de här hårdkokta serierna hette Criminal. Som de gjorde tillsammans på Image, fast det var inte Image då förresten, det var på Icon. På Icon. Så den här är faktiskt utgiven på Icon. Numera kommer den ut på Image. Och Criminal, det är hårdkokta brottsserier. Med ganska svartsynt och det ska ju vara det i hårdkokt. Ja. Oftast. Och lite filosofiskt också. Okay. Ofta. Den här, som heter The Last of the Innocent, det är sjätte boken i den här serien. Böckerna i Criminal-serien, de kan man läsa oberoende av varann. De är fristående, men de äger rum i samma värld, så att en del av bifigurerna på sidan kommer att dyka upp, och så här, man känner igen miljöer, och det är Center City, tror jag staden heter, de håller på. Den här boken, den är jättefin, för den innehåller också lite så här metatricks och metainslag. Jag ska börja med att berätta historien. Det är en man som heter Riley som återvänder till sin hemort utanför Center City, eller en bit bort från Center City, för att hans pappa är döende och också dör. Check. Där träffar han sin gamla tonårskompis och en gammal tonårsflamma. Och sin mamma, såklart. Och efter ett tag så kommer också hans fru dit, som också växte upp i den där hålan där de är. Och hon är dotter till ortens rike man. All in all, very much like a standard detective novel eller tv-special. Det läggs upp på det viset. Sen så så i den här processen så får vi reda att huvudpersonens vackra fru är honom otrogen. Och han bestämmer sig för att ta koll på henne för att återta kontrollen över sitt liv och få hennes pengar. Och det vill han naturligtvis göra utan att åka fast. Och då tycker han att det är lämpligt att lägga skulden på hennes älskare. Check. Vilket man ju kan tycka låter symmetriskt och rimligt på alla möjliga sätt. Tack för att du avslutade med metriskt och inte patiskt. Sympatiskt var inte. Och sympatisk är han verkligen inte, för att han utnyttjar sin gamla tonårskompis som har ett drogproblem. Han manipulerar honom till ett återfall nämligen. På ett ypperligt osympatiskt sätt. Mm-hmm. För att skaffa sig ett alibi. Han tar koll på sin fru. Skulden faller precis där han har tänkt sig det.
Och det här lyckas utomordentligt bra. Han blir till och med tillsammans med sin gamla flamma och han ärver pengarna och allt sånt här. Så det är en väldigt amoralisk saga på det viset. Okay. Mycket dyster och han blir... han tror på slutet att han ska bli en bättre människa för att nu har han ju fått det som han vill ha det. Mm. Men den, det har man ju ingen anledning att tro på under... Okej, men det där låter lite grann inte riktigt som en deckare av traditionellt snitt. För jag associerar deckare till att det finns en problemlösare som löser. Men det här verkar vara mer roman om ett brott. Ja, precis. Det här är lite som en deckare i negativ. Mm. Man får alla de här ledtrådarna som deckarna misslyckas med att se, va? Mm. Istället. För det är ju ingen som sätter dit honom faktiskt, trots att de försöker. Vet vi om från början att det finns poliser som undersöker, absolut. Men vi som läsare vet från början att det här är skurken. Vi får hela berättelsen från hans perspektiv, från mördarens perspektiv. Ja. Den är också lite finurligt gjord den här, för att medan vi får den här brottshistorien så får vi också en massa flashbacks till när han var ung och började umgås med sina kompisar och med sin fru. Och de är tecknade i en annan stil. Så här, här har vi ett uppslag där bägge stilarna finns representerade. Mm. En realistisk stil för nutid. Mm. Och så en Archie-inspirerad stil för dåtid. Och den, de sekvenserna heter också Life with Riley. Precis som Life with Archie. Sen så har vi här Rileys girls, Felix and Lizzie. Där de konkurrerar över Riley. Mm-hmm. Väldigt Archie till vänster där i hörnet. Ja. Och det är ju jättesnyggt gjort av Sean Phillip som pendlar fram och tillbaka mellan de här och ibland blandar dem på ett jättesnyggt sätt. Och det är välskrivet också för att även berättarstilen förändras lite i den där. Mm. Så en deckare är det inte på det viset att man följer en detektiv som löser ett brott, utan man ser snarare från andra håll. Man ser brottet, hur det begås. Och var polisen missar ledtrådarna. Ja, och var och de går och vart de borde ha gått. Precis, och var de vilseleds av huvudpersonen. Mm. Så den är snygg. Jag rekommenderar den här jättemycket. Jag är inte en superfan av Brubaker. Mm. Men den här är väldigt, väldigt bra. Okay. Mycket, mycket bra. Jag kan också tillägga att den ser lite annorlunda ut nu för tiden. För här är gamla Icon-utgåvan, den finns i en Image-utgåva numera, men titeln är densamma, Last of the Innocent. Det påminner mig om en deckare, en roman av mannen som skrev Den heta stenen, Westlake, Donald Westlake. Ja, just det. Mm. Som skrev thriller/deckare/humoristiska. Böcker. Ofta blandade han alla tre. Han har ju en bok med en man som mördar sin fru. Aldrig läst någonting om honom alls. Tror jag det är. Och polisen som kommer och undersöker det är trevlig kille och finner den här mannen väldigt sympatisk. Mm. De blir kompisar. Han följer med... råkar komma med den här polisen på något fall och löser det genom att vara väldigt bra på slutledningen, väldigt skarpsynt. Och polisen, wow! Och bjuder hem, blir kompis med honom och hans fru, hans jättevackra fru. Mm. Hjälper honom med fler fall. Och inleder ett förhållande med hans fru. Ja. Det är verkligen chutzpa. Ja. Men, eller vad man ska kalla det. Ja, och allt berättas från den här mördarens eget perspektiv. Mm. Men på slutet, när han har löst flera fall åt den här polisen, så kommer den här polisen på att han har ett förhållande med hans fru. Så han sätter dit honom. Polisen framar mördaren för någonting han inte har gjort. Men mördaren har liksom... Wow, det var så snyggt så jag kunde inte låta bli att beundra det. Det fanns ingen chans för honom att ta ur det. Så rättvisa skipas i slutändan i alla fall. Ja, ja. Det är
Det är nästan peak Westlake, får man säga. Jag rekommenderar hans böcker för vem som helst som vill ha en ett par timmars underhållning. Westlake. Donald E. Westlake, eller Donald Westlake. Den första jag läste av honom var Hjälp de har satt mig på kåken. Lånad på Ånge folkbibliotek. Han har varit på den tiden det höll till en källare i ett HSB-hus till och med. Men där en practical joker till slut går för långt när han draperar en naken skyltdocka över en motorhuv i motorvägen. Därför att en av dem som kör av vägen och blir skadad är senator. Och då går det för långt. Han blir dömd till fängelse. Och där fortsätter han med sina practical jokes. Byter varmt och kallt kranen. Saboterar mat och alla. Men vad fan, vem är det? Och samtidigt så blir han misstänkt för att skicka ut små meddelanden till omvärlden. Nämligen, help, I'm being held prisoner. Men det är han oskyldig till. Så han måste liksom lista ut vem det är som det är. För fängelsedirektören vet ju vem han är. Samtidigt, parallellt med det, så dras han in i ett inbrott som några interner tänker begå. Med det perfekta alibit, de sitter inne. Och det är också så här, wush, fullständigt. Ganska solid alibi. Ja. Så här, ja. Donald E. Westlake, jag rekommenderar honom. Nu ska vi gå vidare med ännu mer. Jag kan hoppa emellan med en lite hårdkokt karaktärsdriv eller persontecknande deckare. Den här lite mer moderna sorten. Utgiven av? Det här är Eclipse. Det är Don McGregor och Marshall Rogers. Don McGregor, han skrev Black Panther. Japp, och Saber. Och Marshall Rogers tecknar Batman. Och Doctor Strange, undrar om han fick han göra den eller borde han bara ha fått göra borde den? Borde bara fått göra den. Han gjorde något eget som heter Strange, men vet inte om det blev något av det. McGregor skrev ju också Killraven. Ja, just det. Och lite annat på... Jag kommer ihåg Black Panther, för den läste jag så nyligen. Den var så himla bra. Den var bättre än vad jag kommer ihåg. Han var ju mycket på det här med personlig personkaraktär, eller personteckning och utveckling och dylikt. Ja. Men han var inte så bra på det som säljer serier. Nej. Tyvärr. I alla fall, här är den andra Detectives Inc-historien har jag för mig. Jag kommer inte ihåg vem som tecknade den första. Det kan ha varit Gene Colan, eller så var det Gene Colan som tecknade den andra. Och det här är den första. Så kan det vara. Det är en vit och en svart privatdeckare som tar lite småfall som kan vara lite smutsiga och skitiga och kan bli tvungna att ta till våld, men det är liksom ingenting som de gillar. Efter att den svarte partnern skjuter den svarte mannen som hotar den vite som just har blivit nedslagen, så I didn't believe in pulling that trigger, Bob. Yeah, but you see, Ted, the trouble is he did. Ja, och det är väldigt mycket ensamhet. Den svarte har ett fungerande förhållande, den vita han har en taskig skilsmässa, och det är mycket av det här lite halvsunkiga som betraktas som en viktig del av det svenska deckarmiraklet, så att säga. Och det håller väl ihop, men det lyfter aldrig riktigt som berättelse betraktat för mig. Och det har att göra med att det är halvsunkigt och deprimerande. Och lite för vardagsrealistiskt för att jag ska sugas med i det. Det är läsvärt. Men det är inte riktigt så det stannar hos en. Och Marshall Rogers är inte för mig riktigt rätta personen för det här. Han är inte toppen på att skildra människor. Actionscenerna där kan han få
spela ut med sin vill, att han är road av att leka med ljudeffekter och annat. Mm. Men och seed layout. Ja. Det är han ju duktig på faktiskt. Mm. Men McGregor vill vara en bättre författare än han riktigt är. Eller klarar av att vara i just den här serien. Mm. Mm. Så ja, jag är inte missnöjd med att ha läst den, men det är inget som ni behöver springa ut och köpa, och det kan ni inte heller för en autoprint. Så trakassera inte de stackarna på prisfyndet och seriezonen med att... Det står 1980 i den här copyright. Den kom ungefär samtidigt med Stuart the Rat i så fall, misstänker jag. Ja. Stuart the Rat håller däremot fortfarande, det tycker jag. Ja. Den borde... Den borde finnas i tryck. Den borde finnas i tryck. Ja. Den kan ni trakassera i butikerna med. Inte för att det hjälper. Inte för att det hjälper, nej, precis. Men den förtjänar det. Då tar vi den här då, va? Mm. Ska se, det går knappt att läsa vad det står här. Men det står Hawaiian Dick. Av B. Claymore och Stephen Griffin. Med undertiteln överst, Bird of Paradise. Precis, Bird of Paradise. Det är volymet. Det finns tre sådana här volymer. Av Hawaiian Dick, och sen blev det inga fler. Det här är en också en hårdkokt deckare. Lite halvsunkig och sådär. Men lite mindre sunkig för att den utspelar sig på Hawaii där allting är så himla fint hela tiden. På 50-talet. Och den är ganska fint tecknad tycker jag. Fint tecknad och fint färglagd. Med en del ganska effektiva uppslag, så är det häftiga uppslag. Och med ja, fina miljöer, lite rolig färgsättning och allt sånt där. Däremot så är väl inte manuset jätteengagerande i den här faktiskt, om man ska vara ärlig. De har haft, säkert haft jätteroligt när de gjorde den, och det är en massa roliga idéer, men den, det kommer ingen vart. Historien är följande. En stulen bil ska återtas. Och i återtagandet av den stulna bilen så visar det sig att den har något värdefullt i bakluckan. Och det är inte knark som de först trodde, utan en flicka som dör när de tar tillbaka bilen helt i skottlossningen som... Oj. För, ja, precis. En kidnappad kvinna, ung kvinna. Mm. Och ja, sen går boken ut på att lösa det fallet helt enkelt. Mm. Vad hon gjorde där och vem som la henne där. Och så. Mm. Så, den är inte riktigt så klyschig som det låter. Det är inte det stora problemet, utan problemet är att de inte riktigt får till tonen. Så det vore lite intressant faktiskt läsa fortsättningen för att se om det var något som satte sig mera. Mm. Men det känns som att de fortfarande håller på att utforma både miljön och persongalleriet lite grann. När du säger tonen, ja, mer exakt, vad menar du då? Ja, alltså... För det kan ju vara både hur de pratar eller... Hur de agerar gentemot folk de förhör och dylikt, eller den allmänna tonen i hur, ja, hur miljöerna egentligen känns. Så allmänna att tonen i berättelsen. Om den har liksom inte bestämt sig för om den ska vara väldigt allvarlig eller om det ska finnas humor och vilken roll den humorn får ha. Så. Om det är ett ironiskt eller ett rakt förhållningssätt. Sånt tar den lite svårt att få till. Och delvis så beror det på att teckningarna ligger mellan det realistiska och det cartooniska också. Mm. Så att det är det jag tänker på. Okay. Det är inte dåligt. Det är inte på det viset. Men det är lite så här vacklande emellanåt. Liksom. Är du klar? Mm. Då ska jag skjuta in en som jag inte har något exempel på här. Därför att albumen är för dyrad. Den håller på att ges ut nu på engelska. Aha. Men albumen kostar så mycket så jag kommer inte att köpa dem. Möjligen om de kommer i omnibusupplagor, för då är det ett givet köp för mig. Mm. Och det är Jérôme K. Bloch. Ja. Som har gått i Fantomen och som har gått i, jag vet inte om det var Magnum eller X9 eller whatever, men det har gått i någon annan tidning också. Magnum, det känns som...
Ja, jag har för mig det. Att det inte var Egmont Cemex egen tidning. Men som ursprungligen är då en fransk albumserie. Och som har en sympatisk ung man. Glasögonprydd, inte jättetuff och jättestark. Som, han är privatdeckare och han löser diverse fall. Mm. Och blir det bråk så är... Ja, han är inte feg. Han är ingen ynklig typ, men han är ingen he-man som liksom kan slå ner folk. Utan han löser med hjälp av slutledning. Och så har han en flickvän som har ett nästan osunt normalt förhållande med. Man läser det i en serie, men hallå, hur kom killen undan med att göra en sån här serie med så relativt schysst konstruktivt hälsosamt förhållande. Ja. Och han är trevlig, han har vän, gamla damer som är vänner och så. Det är en väldigt sympatisk serie för att A, snyggt tecknad, rent, inte flashigt men snyggt. Mm. En sympatisk huvudperson. Bra intriger tycker jag. Och inte onödigt mycket våld. Och, ja, det är lite grann feel good deckare över det. Så jag hoppas den kommer i omnibus. Ja. För jag skulle kunna leta upp mina gamla fantomen. Eller om vi ska vara helt ärliga, det skulle jag inte. Jag klarar inte av det. Jag går inte in i mitt förråd och gräver igenom mina lådor därefter. Det är en 3-4 lådor att titta i. Men om någon ger mig ett schysst bud på mina snobben original så kan jag leja någon som gör det åt mig. Ja. Det är, budgivningen är öppen. Ja, men inte under 200 000. De buden öppnar inte ens. Jag har ju börjat gå igenom seriezonens lager nu. Grattis. Mm, tack. Det går bra. Kommer du någon vart eller stannar du och läser? Går jättebra. Jag är väldigt disciplinerad. Okej, okay. Check. Kanske har läst det mesta som du ville läsa från den tiden. Ja, precis. Ja. Nej, men det är tillfredsställande i sig själv nästan och rota vidare så här faktiskt. En gång i tiden tyckte jag det var jätteroligt att sortera mina serier. Ja. Åh, jag har så mycket serier. Åh, jag har nästan komplett de här. Och, åh, titta vad mycket hyllmeter det är. Det är inte riktigt samma glans över det jobbet numera. Nej. Hur kommer det sig, tror du? Jo, jag vet inte. Det är väl något fel på mig. Ja. Men jag ska säga, jag ska faktiskt vrida den här kameran. Det är ju väldigt dumdristigt, för vi kanske aldrig får rätt ordning på den. Men jag har ordnat upp mina Marvel-samlingar. Det ser väldigt elegant ut. Mm. Det syns inte helt perfekt här på grund av glans från lamporna. Ljussättningen var ju anpassad för att vi skulle se ohyggligt stiliga ut. Inte för att visa den hyllan. Det gjorde du bra, tyckte jag. Tack. Men jag hade tänkt gå vidare och sortera upp lite annat. Men så kom det lite sån här med oanade deadlines och köpa ny dator och precis, sånt i vägen. Så it's an ongoing project. Ja. Jag kan säga att rummet vi spelar in i nu, mitt vardagsrum, är stökigare än vanligt. Varenda gång, det är normalt sett ganska stökigt och varenda gång tänker jag att nästa gång så ska jag städa lite så jag slipper skämmas inför Christer. Men istället så, och nu trodde jag ju att jag, till nästa gång då kommer jag ha gott om tid. Så då kan jag röja, nej. Jag hade mindre än någonsin, så det ser värre ut än någonsin. Jag har inte hunnit plocka undan Spiro-albumen jag höll på och letade upp i saker i till senaste översättningen av det heller. Nej. Så låt kameran stå där nere helt enkelt. Ja, i och för sig. Nu har jag gjort ifrån mig, så nu imorgon, fredag, är jag relativt ledig. Ja. Då ska jag röja så att... Då är det klart här. Inte helt, men jag ska rösa så pass att jag och mina hyresgäster kan sitta här och titta på Captain America 2. Ja. Winter Soldier. Men det är väl ett rätt bra incitament. Det är ett jättebra incitament. Ja. Så jag hoppas att jag orkar upp och göra det. Ja. Ska vi gå vidare? Ja, ska jag eller du? Jag tror det är din tur. Ja. Jeronke Bloch. Jättebra för övrigt. Rekommenderas. Är ni täta?
Köp albumen nu när de kommer i engelska utgåvor. Mm. Har vi den här. Torso av Brian Michael Bendis och Mark Andreyko. Mm. Den här är av Bendis innan han blev en sån här fantastisk superstjärna som han är nu. Den är från 2001 den här. Mm. Så att han var inte så att han var okänd eller så. Men och han hade börjat jobba på Marvel ordentligt. Och allt sånt. Mm. Den här gavs nämligen ut på Marvels Icon imprinten också, precis som Criminal. Okay. Och den här berättar den sanna historien om The Torso Killer i Cleveland på 30-talet. Och om Elliot Ness jakt på den samme. Mm. Den gör det till en början väldigt troget verkligheten och framåt slutet mycket mindre troget. Så att den någonstans, det är sex tidningar här, någonstans nummer 4-5 så viker den av från från berättelsen. Det här är en bra bok. Det är Brian Michael Bendis själv som illustrerar den här boken. Okay. Och det gör han ju sådär. Va? Han är inte dålig på det. Men det är också så att man märker att han är begränsad. Va? Det man känner igen från hans Marvel är det ju de här ganska kreativa bild eller sidlayouterna. Men som sagt, man ser att som tecknare och som bildskapare så där, så är han. Han är en sån där som folk som inte kan teckna säger, åh, han är ju jätteduktig att teckna. Han är ju duktig på att teckna för att vara författare. Mm. Så är det ju. Ja, nej men det är fint gjort. Det funkar bra. Styrkan i boken ligger tycker jag, hur han framhäver den här perioden där stan liksom plågas av den här mördaren. Det är rätt intressant. Och även det som är kontroversiellt med det här fallet, när Elliot Ness tömmer kåkstaden utanför Cleveland på fattiga och bränner ner den. För han tänker sig att det är där gömmer sig någon. Mm. De flesta av offren är nämligen fattiga. De har ju jämfört det här med Jack the Ripper. Mm. Så han helt sonika tar och arresterar samtliga i kåkstaden. Och när han har fått den tömd på folk så bränner han hela skiten. Och det var ju inte kanske ett väldigt bra grepp ur någon synvinkel. Nej, precis. Nej. Jag satt och tänkte det. Jag undrar vilken synvinkel han kommer att välja så att jag kan fylla på med någon annan. Men... Det går inte att rädda det greppet. Nej. På något vis. Men bra berättad historia. De som är trötta på Bendis från superhjältserier skulle kunna läsa den här faktiskt, just för att man känner igen lite Bendis grepp, men här har han inte tagit om till det här, den här nivån där han blir nästan en parodi på sig själv. Jag tänkte fråga om det. Bendis är, jag vet inte, jag skulle kanske inte kalla det parodi på sig själv, men jag har andra sidan inte läst lika mycket Bendis som du, men jag har en känsla av att han har hamnat i en mall, så att säga. Ja. Jag ska inte säga en rut, men en mall. Mm. Och att hans repliker, hans texter är väldigt, låt oss kalla det glib. Mm. Det flyter på, det är snärtligt och så, men det är liksom Vita huset nivå. Mm. Och jag kommer inte ihåg vad den tv-serien hette på svenska. West Wing. Nivå på dialogen, att ja, den för fram det som är tänkt, men det är liksom inte riktiga människor som säger, utan det är någon som är hollywoodiserad, anpassad för. Mm. Är det, för det första, håller du med mig om det, för det andra, är det en sådan stil han har i replikerna i den här boken också? Nej, men jag håller med om det, när han är som, när man känner att han går lite på autopilot sådär. Mm.
Han är otroligt produktiv. Och så det kan han väl i viss mån förlåtas att han gör emellanåt. Mm. Men när man känner att han gör det, då håller jag med om det med dialogerna. Så är det inte i den här. Men däremot så är figurerna i den här inte väldigt tydligt utmejslade. Till exempel så finns det en bihistoria i den här med en av poliserna som är homosexuell. På 30-talet då. Mm. Och det är ju såklart inte oproblematiskt att vara det. Nej. Och där finns det några dialoger som inte är alldeles klockrena tycker jag. Som blir lite en politisk diskussion. Demonstrerande. Ja, och det blir lite anakronistiskt. Va? Ja. Samtliga pratar om det här problemet med ett perspektiv som jag inte tror riktigt fanns tillgängligt då. Mm. Så det finns svagheter i dialogen, men inte de vanliga. Mm. Inte de vanliga, och jag håller med dig om att okay. Det kan vara så. Har du fler deckar, säger du? Nej. Då kör jag lite Rip Kirby. Rip Kirby som är så pass stor som serie att den egentligen förtjänar mer tid, men det får bli en annan gång i så fall. Vi ska inte hålla på hur länge som helst. Vi har fått många klagomål på att vi håller på för länge. Ja. Nej, det har vi faktiskt inte. Lite. Nej. Okay. Intressant nog däremot fick jag ett klagomål på senaste podden om att det var för högt tempo i senaste Milde från avsnittet. Jaså, ja. Ja. Fick du kritik? Ja, det var en väldigt positiv recension. Mm. Men också att det är väldigt högt tempo. Man kunde lägga in några rutor lite mer kontemplativa för att få. Och det har personen i och för sig alldeles rätt i. Ja. Men grejen är att ska jag få med allt jag har tänkt ha med, då har jag inte plats för det. Och då var det ändå ett mindre intrigtätt äventyr än det förra. För här kände jag att okej, vi behöver inte gå på 7 plus rutor per sida. Mm. Vi kan dra ner och biljakten kan få lite extra. Ja. Men ska jag ha med allt, då måste jag, de här rutorna är fyllda. Mm. Mm. Och det knyter an till just den här sortens serier. Därför att du har väldigt mycket intrig i en sån här riktig deckarserie. Först ska det etableras, ursäkta, för all del, vilka är huvudpersonerna? Mm. Vilka är det som är skurkarna? Vad är deras motivation? Vad är det för miljöbrottet kommer att begås i? Mm. Och vem kommer att råka illa ut? Så det blir väldigt mycket, inte talking heads, men talking people. Mm. Och det är ett problem i de här serierna om du inte har en tillräckligt bra författare eller en tillräckligt bra tecknare. Vi har nämnt... Tecknaren är förvånansvärt viktig faktiskt i sådana serier. Ja, för mig som är lite ytlig så är det inte förvånansvärt, utan jag har väldigt höga krav. Nej, men jag blev uppmärksam på det faktiskt när jag läste Preacher på 90-talet. Uh-huh. Hur mycket Steve Dillon gjorde för att få de här dialogerna, ändlösa dialogerna, intressanta just bara genom att variera hur folk såg ut medan de pratade och sådär. Mm. Så det är väldigt viktigt. Mm. Jag tänkte på det. Jag har ju ett romer och original. Mm. Det är inte så värdefullt, så det vågar jag ha. Ja, det förstår jag. Men jag skjuter den som kommer och försöker sno det, bara som ni vet. Jag har en luftpistol, and I'm not afraid to use it. Och det är en väldigt mycket talking heads. Mm. Och där har man inte lika mycket utrymme heller på en serietidssida att variera perspektiv och helfigur, halvfigur och dylikt, utan att det kan bli lite plottigt. Ja. Men Romero, som har fått mycket kritik för att han inte är så bra på action, med viss rätt. Jag menar, Holdaway var en starkare tecknare. Det skriver jag absolut under på. Men
Romerov var inte dålig på de här dialogpartierna tycker jag. Han är en mycket habil tecknare och han har tecknat mycket romantikserier innan vad jag förstår som... Kan man tänka sig, det vet jag inte om. Men... Eller var det Holdaway? Han ritar ju också sådana. Humoristisk romantik. Men... Sak samma, vad vet jag? Ja, vem bryr sig? Inte vi. Vi är på Rip Kirby. Ja. Rip Kirby tecknades av Alex Raymond. Alex Raymond kom inte på Rip Kirby. Utan det gjorde King Features-redaktören Ward Green. Enligt Toonopedia. Och han var också den som först skrev den. Mm. Sen togs författandet över av Fred Dickinson som var journalist. Men Raymond kom in därför att Raymond var en superstjärna i branschen. Djungel Jim, Flash Gordon, Agent X9. Alla visste vem Alex Raymond var. Och vilken fantastisk tecknare han var. Och det var han verkligen. Det är rent, det är snyggt. Han har liksom full... Olikt X9 så har han full kontroll över mediet och sina egna linjer nu. Som sagt, så stilrent. Svärtan sitter där den ska för att ge tyngd. Och porträtten är fantastiska. Och när han gör skymningsscener så är de också alldeles fantastiska. Titta nere till höger på den här mannen. Längst till höger i sista rutan på skuggningen på hans ansikte. Mm. Det är så snyggt. Snyggt gjort. Bra. Bra jobbat. Alex Raymond körde ju i Jersey. Mm. Han höll på att köra i Stan Drake också för Stan Drake åkte med. Mm. Stan Drake fick besök från försäkringsbolaget på sjukhuset. Mm. De ville få honom att gå med på att det var förmodligen ett självmord, för då slapp de betala ut livförsäkringen. Jävla svin. Ja, ja, men... Deras jobb. Jo. Det är ju så. Men... Och det fanns ju tydligen viss anledning... Många lägevakter som har sagt, det var bara mitt jobb. Men det fanns tydligen viss anledning att misstänka det också. Ja, ja. Mm. Men om man diskuterar det i förordet till en av de här böckerna med samlingsserien från IDV. Mm. Men i slutändan så citerar man någon av hans vänner som var där bara skitsnack. Ja. Han hade problem med äktenskapet whatever, men inte, nej. Mm. Vad vet vi? Inte mycket, men vi vet att serien togs över av Fred Dickinson. Som författare på ett tidigt stadium. Som tecknare så kontaktade syndikatet Leonard Starr. Mm. Som hade inkommit med ett flertal förslag till serier till dem. För han ville slå sig in på den branschen. Och det var ju fortfarande en välbetald bransch på den tiden. Och hela tiden, ja vi har en sån, ja vi har en sån. Men fortsätt komma in för det är bra grejer, du är intressant. I slut så skickade han en av sina tankar om en skådespelande kvinna som huvudperson och hennes make till ett konkurrerande syndikat. Och så kör Alex Raymond ihjäl sig och det första man tänker på syndikatet är vi måste ha någon som ersätter honom. Vi kollar med Leonard Starr. Mm. Och då fick han lite soul searching. Mm. Men kom fram till att nej, jag är så nära nu att få göra min egen serie. Så nej. Nej tack. Men min kompis John Prentice som jag delar studio med. Mm. Han är ju jättebra. Och John Prentice var verkligen jättebra. Han var illustratör. Hanka sig fram, insåg att serietidningar kan man tjäna ganska bra på och började rita serier också. Mm.
Men framförallt en gudabenådad, nej det ska jag inte säga, en väldigt skicklig illustratör som har jobbat hårt för att komma därhen. Och de har en del, hel del fina exempel i förordet till den här boken. Föredömliga förord ja. På IDVs böcker. Ja, det är verkligen alltid föredömligt med IDVs böcker. Ja. Utom priset. Precis! Och tittar man på hans tidiga Kirby så ser man, ja det är väldigt mycket av det som gjorde Raymonds Kirby så bra. Mm. Och det är också Prentice-grejer som kommer att renodlas med tiden som man känner igen. Men helt enkelt jäklar vilken tecknare. Ja. Sen kommer man då till intrigerna och de är inte lika imponerande. Nej. Första äventyret skrivet av Dickinson då handlade om en skurk som har en informatör i hamnen. När det kommer in vapen går han in och snor dem därför att han levererar vapen till New Yorks undervärld. Mm. Och han är en fantastisk skytt själv. Och Rip Kirby blir inkallad för att få ett slut på de här stölderna. Han kommer på den briljanta idén att man sprider information att det kommer in kulsprutepistoler. För det kommer de inte att kunna stå emot de här gangsterna. Och så får ordinarie vaktpersonal ledigt. Så han och Desmond, hans betjänt, tar deras platser. Desmond sitter och låtsas sova inne på ett kontor. Rip Kirby dyker upp när skurkarna håller. Och så konfronterar han dem med pistol i handen och de tre pers. Mm. Och redan där så börjar man tänka då att hur himla smart är det egentligen? Mm. Det är liksom inte genomtänkt alls. Utan det är en sån här standardtrop i genren. Mm. Som har blivit en kliché som egentligen inte funkar om man tänker efter. Och det finns lite så att de knep han gör, en del är lite fiffiga, en del är lite mer så här att varför går skurken på det här? Men det håller ihop tack vare Dickens eller tack vare Prentice fina teckningar. Och man förstår också när man läser det här och jämför med hans allra sista alster när han var gjorde betydligt enklare teckningar att ja, det är inte konstigt att inte äventyrs/deckarserien håller i längden i dagspresserien därför att den är för ytlig för att konkurrera med film och tv som i och för sig inte sällan har precis lika klischéartade historier. Men som man får serverad på en gång och med full fart och action i berättandet. Svårt att bygga upp en spänning i 4-5 minuter i taget. Sådär. Tre. Mm. Det är ju så sorgligt att den moderna har två till och med på senare år. Ja. Så att dagspressäventyrsserien är död får man nog i huvudsak finna sig vid i. Ja. Och helt enkelt glädjas åt andra former för publicering. Mm. Men det, med det sagt, alltså, herregud så snyggt. Ja. Och IDWs böcker är ju skitfint alltså. Ja. Och som jag kommenterade vårt förra avsnitt i kommentaren till det att serie original ja det är ju liksom roligt och är man väldigt intresserad och är man en del av dem kan man få se hur de tursar och sådana saker och det är ju lite coolt men en bra reproducerad serie av en skicklig tecknare det duger väldigt bra för det här är så snyggt i sig det skulle vara extra snyggt att se originalet
Men det här är en kulturupplevelse. Och som någon som har sett alldeles för mycket av Uppsalas offentliga konst så uppskattar jag de här hårt arbetande, icke-konstnärerna utan yrkesmännen som helt enkelt var väldigt skickliga professionella tecknare, illustratörer och gjorde sitt jobb så himla bra att det nådde konstnivå. Mm. Mm. Absolut. Så, slut på ledarskribentandet. Mm. Tack för den här gången. Om du inte har något att tillägga så ses vi om en vecka förhoppningsvis. Hej då!